en 1-mot-1, 10-24 spelat utav den tredje perioden. Och han gör ju det, Gunler. Han, det var ju ingen snack om saker när han kliver in där och gör det här målet på straff. Noel Gunler, det var ju bara... Pucktappen mitt gör att Luleå kan vända snabbt. Skottläge, och den sitter som en smäck den här. Det är alltså nummer 10 som utökar ledningen till 0-5 för Luleå. Och det är... Noel kan... Första 624 matcher spelat i 20 SuperElit samtidigt som Gunler tar skott i mål! Det är en av de bättre 0-1-arna i Sverige just nu. Nummer 10, Noel Gunler, som efter teckningsvinter från Mattsson bara... Gunler. Spelar upp på back. Lägger vidare. Skottläge och vi har ett mål. Det är nummer 10, en assisterad av nummer 3 och nummer 15. Noel Gunler som gör ytterligare ett mål i matchen. Luleå gör ett nytt försök med dryga 50 sekunder kvar på utvisningen. Farlig styrning. Bra retur. Och vi har 0-1 Luleå. See my little 10-day take.